Vi hoppar raskt vidare i programmet och vi har ett pass som heter roller, uppdrag och beslutsbefogenheter. Och det här är då riktat till er som är politiker i regionala utvecklingsnämnden främst, tänker jag. Och med oss har vi då Henrik Sandberg, regionjurist. Varsågod. Tackar. Några eller flera eller andra kanske jag har träffats på förtroendemannautbildningen som vi höll i januari. Det här är väl lite grann en repetition och en fortsättning på det jag pratade om då, vid det tillfället. Jag tycker att det är lättast att hålla sådana här föreläsningar om man får ställa frågor under tiden och inte har den här frågestunden efteråt. Då brukar ofta att frågorna kännas liksom lite gamla eller out of place. Så ställ gärna frågor under tiden. Nu ska vi se. Man breddar i den här. Så. Den här bilden, den kommer ni nog att få se flera gånger om ni lyssnar till mig. För att den påminner jag om i alla sammanhang, både tjänstepersoner och förtroendevalda. För den gäller förtroendevalda och tjänstepersoner i samma utsträckning. Den offentliga makten utövas under lagarna. När ni deltar i nämndens arbete så ska ni göra det under lagarna. Och inte med stöd av någon magkänsla eller någon subjektiv värdering. Utan det är lagarna som gäller. Sen är de inte alltid så himla tydliga. Men vi ska visa respekt inför gällande rätt. Sen ska vi också beakta allas likhet inför lagen och iaktta saklighet och opartiskhet. Två viktiga grundläggande bestämmelser som finns i vår regeringsform, i grundlagen. Andra kommunalrättsliga principer som finns i kommunallagen som är viktiga för oss. Den ena är lokaliseringsprincipen i andra kapitlet, första och andra paragrafen. Som dels säger att vi får själva ha hand om angelägenheter av allmänt intresse. Det är det första kriteriet. Det måste vara av allmänt intresse. Om det inte är av allmänt intresse, då ska vi heller inte ägna oss åt dem. Det spelar ingen roll i vilken associationsrättslig form vi väljer att driva det här intresset. Är det privaträttsligt intresse eller något annat som inte är ett allmänt intresse, ett enskilt intresse, då får vi inte ägna oss åt det området, den aktiviteten. Det ska också anknytning till kommunens eller regionens område eller deras medlemmar. I det här anknytningsrekvisitet är ju inte stenhårt så att det måste per definition endast handla om Region Västerbotten för regionens del. Utan det kan vara så att vi aktiverar oss i projekt eller aktiviteter i Region Norrbotten, därför att den aktiviteten på ett tydligt sätt gynnar Region Västerbottens medlemmar. Men det ska finnas den anknytningen i varje fall. Sen kommer det i andra paragrafen en utveckling som säger att vi inte får hand om angelägenheter som enbart staten, en annan kommun, en annan region eller någon annan ska ha hand om. Här försöker kommunallagen och lagstiftaren avgränsa det kommunala självstyret så tillvida att vi inte ska ägna oss åt varandras arbetsuppgifter. Och här blir det nog en liten resa, tror jag, för förtroendevalda och tjänstepersoner inom regional utvecklingsnämnd och regional utvecklingsförvaltning, eftersom ni kommer från ett kommunalförbund där primärkommuner var medlemmar och också dikterade innehållet och syftet och verksamhetsramarna för regionförbundet Region Västerbotten. Idag är det inte primärkommunerna en sådan del av Region Västerbottens verksamhet, utan vi ska alltså inte ägna oss åt primärkommunala angelägenheter. Vi får ägna oss åt sådant som berör primärkommuner, men då måste det ha den här regionkopplingen. Sen ska vi behandla våra kommuner och regioner och medlemmar på ett likartat sätt, om det inte finns sakliga skäl för något annat. Och det är en huvudregel som bara säger att det är en huvudregel som leder till en rad byråkratiska överväganden. En mycket enkel fråga som kommer in som vi inte har tänkt på tidigare kan kräva en hel del tankeverksamhet för att hitta ett principiellt förhållningssätt som innebär att när nästa fråga kommer in på samma område så vet vi hur vi ska hantera den.
Så att vi behandlar våra medlemmar på ett likartat sätt. Underskottsprincipen handlar ju mer om att vi får ta ut avgifter för de tjänster som regionen levererar. Och med betoning på ordet får ta ut avgifter. Det betyder att vi ska inte ta ut avgifter. Utan vi får själva avgöra huruvida en tjänst ska vara till 100% avgiftsfinansierad. Hela vägen till 100% skattefinansierad. Det bestämmer regionen själv utifrån den budget som vi har att handskas med. Det är två stycken ytterligare principer som är väldigt styrande för vår verksamhet. Det är självkostnaden och principen om icke-vinstsyfte. När vi tar ut våra avgifter så får vi inte ta ut högre avgifter än vad som motsvarar vår egen självkostnad. Och detta är naturligtvis starkt kopplat med att vi får helt enkelt inte bedriva verksamheter med syfte att generera vinst. Även detta spelar in på alla associationsrättsliga former. Så det spelar ingen roll när vi lägger en verksamhetsgren i ett aktiebolag. Det aktiebolaget kommer att omfattas av samma kommunalrättsliga principer om självkostnad och icke-vinstsyfte, såvida det inte finns speciallagstiftning som undantar bolaget. Till exempel kommunala bostadsbolag och energibolag har ju sådana undantag där de ska drivas in marknadsmässiga principen. Med regional utvecklingsnämndens ansvar och uppgift enligt kommunallagen. Ja, ni ska ju genomföra de uppdrag som ni får från fullmäktige. Och ni ska också se till att den verksamhet som regional utvecklingsförvaltningen bedriver är korrekt och bedrivs enligt med de mål och beslut och riktlinjer från fullmäktige som kommer därifrån. Samtidigt gällande lagar och förordningar. Vi ska också se till att den interna kontrollen är tillräcklig, att verksamheten bedrivs på ett tillfredsställande sätt. Där finns det 6 kap. 6 § för kommunallagen. En oerhört viktig bestämmelse där, som jag skulle vilja säga är utgör ramen även för våra interna revisorers granskningar av nämndernas verksamheter för fullmäktiges räkning. Den här ordalydelsen ser till att det innebär att nämnden behöver ha en ganska utpräglad kontrollfunktion så att ni vet vad verksamheten gör, vet vilka beslut som fattas och att det förs en ständig dialog och ges information till nämnden så att de kan fullgöra det här kontroll och över tillsynsansvaret, vad de så kallar för uppsiktsansvaret. Ni ska fatta de beslut som behövs inom ramen för det verksamhetsansvar som fullmäktige har givit er. Bland annat så som det framgår i reglementet, men sen kan ju fullmäktige naturligtvis fatta beslut under löpande mandatperiod om andra specialuppdrag, riktade uppdrag. Ni ska redovisa och återrapportera de här uppdragen. Och ni ska bereda ärenden som ska beslutas av fullmäktige, återkommer jag lite grann till. Och ska ni också verka för samråd med de som nyttjar nämndens tjänster. Så är med medlemmar som kommuner och företag och staten och allt på alla nivåer. Den här bilden känner ni väl till, antar jag. Och jag vill egentligen bara med den bilden återigen upprepa och påminna om att regional utvecklingsnämnden ligger på samma kommunalrättsliga organisatoriska nivå som alla andra nämnder. Även på samma nivå som regionstyrelsen. Så ni är inte en nämnd som är underställd regionstyrelsen på något sätt. Regional utvecklingsnämnden, de pratar med regionfullmäktige och regionfullmäktige pratar med regional utvecklingsnämnden i de ärenden som angår den nämnden. Och just det, kort om ärendeberedning då. Det råder ett beredningstvång till fullmäktige. Fullmäktige får inte avgöra ärenden som inte är beredda. Och huvudregeln är att ärenden ska beredas av den nämnd som berörs av ärendet. Sen finns det regleringar i kommunallagen som säger att om ingen nämnd har berett ärendet, då ska styrelsen bereda ärendet. Och i ärendeberedningen så ligger också förslag till beslut som man föreslår fullmäktige att besluta. Fullmäktigeberedning har också rätt att bereda ärenden till fullmäktige. Sen står det att styrelsen ska alltid beredas till för att yttra sig över nämndens ärende till fullmäktige. Det här tas som någon slags, ibland tolkas det som att styrelsen har en ytterligare beredningsroll.
Men det har de egentligen inte, utan beredningen sker hos berörd nämnd. Men styrelsen ska beredas till för att yttra sig i sin roll som övergripande kontrollansvarig uppsiktspliktig nämnd. Med lite utökat ansvar från i den kommunalrättsliga organisationen. Men de ska inte ytterligare bereda ärendet, för det gör den berörda nämnden. Sen finns det inget beredningstvång i nämnderna. Ni får ta upp ärendet på sittande nämnd, och nämnden kan själv avgöra på sittande nämnd huruvida man ska gå till beslut och avgöra eller inte. Det behöver inte ha skett någon beredning av ett sådant ärende innan. Den enskilda ledamotens ansvar då? Ja, varje ledamot har ju lika ansvar när det gäller nämndens ärendehantering. Så även när det gäller ordföranden. Ordföranden har en viss särpräglad roll utifrån ett arbetsordningsperspektiv. Att ta fram en dagordning och skicka kallelse till mötet och hålla ordning under nämndens möte. Men ordföranden har inte någon större beslutsbefogenhet än någon annan nämndledamot, såvida nämnden inte har givit ordföranden en sådan beslutsbefogenhet. Så man verkar alltså i det kollektiva sammanhanget i nämnden som i plenum. Man representerar också den geografiska helheten i regionen och inte enskilda delar. Om man nu kommer från Storuman, Tärnabyregionen, så är det ju inte den regiondelen man representerar, men man kan ju lyfta frågor och informera om de särskilda omständigheter som råder där. Men man representerar helheten i regionen i sitt tjänstutövande eller förtroendemannaskapsutövande i regional utvecklingsnämnden. Sen har ni också ett juridiskt ansvar. Precis som vi tjänstepersoner så kan även ni förtroendevalda dömas för till exempel mutbrott och brott mot tystnadsplikt. Om ni röjer uppgift som ni är pliktiga att hemlighålla så kan ni bli dömda för brott mot tystnadsplikt som enskild individ. Också viktigt att komma ihåg, och det tror jag ni alla har koll på, att endast en dokumenterad och protokollförd reservation i nämnden undantar ansvar från de beslut som nämnden fattar. Lite kort om beredningarna nu då, för det är ju lite ny ordning i nämnderna här när utskotten i stort sett har försvunnit och nämnderna ska ha beredningar istället. Och här blev det lite konstigt redan från början, kan jag tycka, för att jag fick intrycket att det fanns något överliggande politiskt direktiv om att nämnderna nu skulle tillsätta beredningar istället. Och mitt budskap är att det här bestämmer ju nämnderna själva. Fullmäktige får inrätta fullmäktigeberedningar, och de beredningarna de jobbar på fullmäktigenivå. Det vill säga, de ska bereda ärenden som är av principiell beskaffenhet eller annars av större vikt för regionen. Det är där fullmäktige ska besluta, och det är där också fullmäktigeberedningarna ska bereda ärenden på den nivån. De underliggande nivåerna som berör förvaltningsmyndigheten, det vill säga nämndernas ansvarsområde, då är det nämnderna som ska bereda ärenden, och nämnderna bestämmer själva hur deras egna beredningsorganisation ska se ut. För det som framgår i 3.5, att en nämnd får tillsätta de nämnder beredningar som behövs, det är den reglering som finns i kommunallagen. Och här är det ju så att nämndernas beredningar sköts ju i väldigt hög utsträckning av tjänstepersonsorganisationen, som är experter inom sina respektive områden. Nu har ni tillsatt nämndberedningar som också ska bereda ärenden för nämnden att besluta. Och här är det viktigt att det sker någon form av dialog så att det inte blir dubbelarbeten och ineffektiviteter på grund av att en nämndberedning sitter och utreder någonting som tjänstepersonsorganisationen också utreder. Bara så att det blir en effektiv samarbete där. Lite grann om initiativrätt också, för det kan vara lite bra att komma ihåg. Varje nämndledamot får väcka ärenden i nämnden. Det gäller även grupp av ledamöter. Men om en beredning inkluderar förtroendevald från annan nämnd eller en förtroendevald som inte har någon nämndtillhörighet,
då är beredningen som grupp diskvalificerad att väcka ärenden i nämnden. Och då får ju då i sådana fall beredningen använda den normala ärendeberedningsgången som även gäller för tjänsteperson och organisationen. Offentlighetsprincipen och nämndberedningen är också en sån här liten ett observandum att fundera över. Som huvudregel så kommer nämndberedningarnas anteckningar, minnesanteckningar som sen går till nämnden för beslut att utgöra arbetsmaterial. Arbetsmaterial är inte en allmän handling och omfattas inte av offentlighetsprincipen och vår skyldighet att lämna ut dem om någon skulle begära ut dem. Dock är det ju så att om beredningen väljer att under nämndliknande förhållanden ha en dagordning med ärendepunkter som och anteckningar förs och som sedan justeras, det vill säga undertecknas, då har vi per definition en upprättad handling och den blir att betrakta som allmän och beroende på dess innehåll också offentlig. Det här kan vara bra att komma ihåg om det finns om man bereder ärenden som man inte vill ska komma till allmänhetens kännedom förrän nämnden har fattat beslut. Jag har lite grann om beslutsfattande och de här olika typerna av beslut som finns. Jag har exemplifierat med tre olika beslutstyper. Och just den här kommunalrättsliga besluten som är så dimmigt formulerade i kommunallagen. Men som jag vill säga, hör till nämnds förvaltningsansvar som innefattar avvägningar mellan olika beslutsalternativ. Det är kommunalrättsliga beslut, sådana beslut tas av nämnd. Vi tjänstepersoner får inte fatta sådana kommunalrättsliga beslut i utgångspunkten. Ska vi göra det, då måste vi be att få nämndens delegation. Och då finns det ju vissa regler för hur det där sköts. Och det har jag ju visat med den här bilden där jag har försökt att... Det är en jävligt rörig bild, jag ber om ursäkt för det. Men jag brukar stega mig igenom den och då blir det mer pedagogisk. Jag får ni allt på ett bräde. Men jag försöker beskriva den kommunalrättsliga regleringen och fördelningen av ansvar och beslutsbefogenheter ner i, till tjänsteperson och organisationen. Det här gäller ju då inte nämndberedningen eftersom en nämnd får inte delegera beslutsbefogenheter till nämndberedning. Så det kan vara viktigt att komma ihåg. Om vi går över lite grann på offentlighet och sekretess så är det ju viktigt att ta koll på vad som är allmänna handlingar. Eftersom allmänna handlingar hos en myndighet är någonting som var och en har rätt att ta del av. Det vill säga alla i hela världen. Och vad är då allmänna handlingar? Ja, först och främst var det en handling. Ja, en framställning i skrift eller bild samt en upptagning som kan uppläsas eller avlyssnas med på tekniska hjälpmedel. Eller uppfattas på annat sätt. På något sätt en dokumenterad eller sparad samling av information. Så skriften eller bilden är inte handlingen, men däremot det som finns på dokumentet. Bokstäverna, det är det som räknas som handling. Eller bilden. Vad är då en allmän handling? Därför att det är bara allmänna handlingar som är skyldiga att lämna ut om de inte omfattas av sekretess. Jo, en handling som är förvarad och inkommen hos Region Västerbotten. En klassisk sådan är ju en e-postadress, en e-postmail man har fått från eller e-postmeddelande från en extern avsändare. Den är inkommen på Region Västerbotten och den är förvarad i våra system. Det är en allmän handling. Sen är den andra förgreningen förvarad och upprättad hos Region Västerbotten. Nämndens justerade protokoll är ett typexempel och ett klassiskt exempel på en upprättad och förvarad handling hos Region Västerbotten. Sen kan jag nog hålla en heldags föreläsning om bara just de här punkterna, men så här ser tryckfrihetsförordningen om vad som definierar en allmän handling. Det som ligger i riskbägaren är ju
om ni pratar om uppgifter, berättar uppgifter, meddelar er om saker som är sekretesskyddade, att ni bryter mot tystnadsplikt. Och det är till böter eller fängelse i högst ett år. Röjer någon uppgift som man är pliktig att hemlighålla enligt lag eller annan författning. Ni som nämndledamöter är pliktiga att hemlighålla uppgifter som omfattas av sekretess. Två sådana exempel. Den första är ju något som har blivit aktuellt här nu sedan Ukraina-kriget bröt ut i 18 kapitel 13 paragrafen offentlighet och sekretesslagen om risk- och säkerhetsanalyser. Sekretess som omfattar myndighetens beredskapsåtgärder. Och det här är en sån här lite smygande sekretess som kan vara ganska svår att hålla koll på. Men man kan till exempel inte vända sig till en entreprenör, leverantör eller en primärkommun och be att få deras uppgifter om beredskapsplanering till exempel. Därför att det är ju sekretesskyddat hos dem också. Så att, utväxlar du uppgifter så kan det vara risk att du bryter mot tystnadsplikt. Uppgifter om avtalspars affärs- och driftsförhållanden. Det är också en ganska vanlig sekretessbestämmelse för regional utvecklingsnämndens ansvarsområde. Det omfattas också av sekretess. Och det är leverantörer som vi har 30 avtal, har ingått avtal med. Om det finns uppgifter som omfattar en enskilds affärs- eller driftsförhållanden så omfattas de av sekretess. Och här brukar jag säga att låt oss ta kontakt med den leverantör som berörs av den begäran som har inkommit för att efterhöra sekretessen. Om de anser att det råder sekretessen inte. För det, i praxis har det visat sig att domstolen lyssnar väldigt mycket på den leverantör som berörs av uppgifterna. Och det finns en rad andra. Som sagt har affärsrättsförordningen finns i 31 kapitlet offentlighet och sekretesslagen. Och det är en enda stor undantagslag till huvudprincipen offentlighet enligt tryckfrihetsförordningen. Och den är ganska omfattande. Jag tror att det är 40 kapitel i den där. Så att, det är en del att hålla reda på. Ta hjälp och stöd av tjänstepersoner och organisationen. Även oss regionjurister. När det blir tal om offentlighet och sekretess så får vi tänka tillsammans och se hur vi ska hantera det. Och så ett litet tankeschema bara för hur man kan hantera eller tänka i deras flödesschemaform när det gäller offentlighet och sekretess. Och jag tror att jag faktiskt var klar där med min något eller väldigt komprimerade dragning. Jag hoppas att det inte skapade mer förvirring än nödvändigt. Tack så mycket. Finns det några frågor kopplade till det här så välkommen att ställa dem. Allt är såklart eller så är allting helt oklart. Jag tänker att det brukar ju kunna dyka upp frågor och så. Och vi är otroligt tacksamma att vi har den här funktionen i regionen. Att vi kan ta hjälp av er som är jurister. Så att är det så att det dyker upp någon fråga då så här i efterhand så kanske vi får be att få återkomma till dig i sådana fall. Absolut, jag kommer hem gärna till nämnden och informerar i enskilda frågor också som ni funderar över och vill klura paragrafer och vad som gäller enligt lagstiftning. Mm. Ja, det är ju toppen. Och de funderingarna har vi ju redan kring vissa frågor så att vi får väl se om det dyker upp senare. Ja, just det. Ja. Så inga frågor på listan, då får vi tacka Henrik för det.